Nu kör vi så här istället. Det bestämmer jag. På initiativ utav... Nej. Nej. Jävlar, ska vi få smaka den här dopen alltså. Nu har jag gått över snart halv. Det är en minut kvar bara. Så här är sista fighten, sen jävlar då. Då är det slut på den här debatten. Förstör inte det här. Oja. Kommer du ihåg den här? Nej, det är blodet. Det är blodet. Där. Hey.
det är dina tal som du ser som är de bästa. Varför fick de inte? Tordala!
lyssnade på tape och lugnade efter den där grejen. Men jag fick en jävla super... Så de fick inte det. Den var lite cool, för jag visste inte att det gick att träffa. Alltså det var ju en sån här anti-air på ett sätt. Nej, det var snyggt, det var snyggt. Yes, vad skönt. Horsan, vi var så jävla biten. Lite, när vi träffas. Sen kan vi göra lov.
som är dukad, men alla stående visar det. Du, ja, det är fan med värre. Och det är inte kallt.
den tagit 300 eller sånt där. Nej, jag säger inte. Men 100 har jag på sig. Läxkicks hade jag säkert tagit, så var det lika jävla hoppas. Man vet aldrig med dig, Ola. Du har alltid ett tricks bak armen. Du bara smakar på den här lifehacks-dörren. Ja, just det. Från fullt liv. Right in the kiss. Come on.
战和京津什么联赛？京津。这多难怎么说？当时可能。Comment, arrest.
Där fick den. Tok. Oj, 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 det är inte bra. Jo, det kan klara sig. Du vet, med glas, det vet jag och glaset, och du vet, det är ju bara crazy. Canadian. Fish will fly. Are you ready? Yeah.
kan döda han i en kopp. Två en kopp. Ja. Där låg och boka. Han får köpa sin. Yeah.
det är nog det.
star champion from the star world. Det krävs en typ en sån här 16 fighter för att komma in honom, men vi ska se. Han är ju topp som man spelar, det är det. Once per 10 games, alltså som vi kör 10 veckor. Han är söt, ja. Det är det viktigaste. Jag vet inte vilken kans ulta var. Det borde vara det. Men jag tänkte att det blev det är en grej som går igenom, men som jag vet att det är en gång som går igenom, det är två grejer som går igenom. Det är X-Kiroken med Seth, och jag tror Camis X, ja, konstiga grejer med det. Nej, men hon har en annan grej. Jag glömmer att hon heter Spinnapp eller något sånt där. Det står. Jag vet inte.
say it from the comp. But det är någonting bloody som kan releasa resten. Jag ser Far Cry så får det på den slut så att säga. Jag vet ju inte men... Det är inte roligt. Det är inte roligt. Men du, jag skickade tillbaka Dead Island för dig, jag tycker inte att du ska säga det. Bara för att du ska spela. Du ska bara spela det. Kolla sexan där. Vi hade mitt love-skär på mig. I can see the live shot. Right.
Den får en chokladkaka, Ola. Fucking jävla chocolate rain, alltså. Chocolate rain. Så det är även.
Nu är det 2 timmar. Ja, nästan 2 timmar exakt. Nu kommer han. Nu kommer han då. Och det är... Jag tror inte då. Det var det jag hade också att ge mig. Det måste finnas någon som jag kan pussa till mig lite grann. Alltså jag vill ju vara den här killen. Men ja, vi kör alla. Han är säkert lite busig. Finns det pass? Destination. Kosho. Met. Suhad. Oyken. Are you ready?
färg på om du fortsätter vara sangit. Det kommer att vara episkt lova. Jag vet inte om du är redo för det då. Det är lite för episkt. Ja, försök, är du redo om det här är helt galet. Jag fattar inte varför man genomskinliga ögon, eller alltså vita ögon bara. Det ser ut som att man är jätteelak. Nice.
börja hoppa när jag får nära dig. Det är ungefär som, exakt som Tangis Ultra. Nej, jag börjar starta ändå in i den här. Nej! Visst var det lite episkt det där? Jag vill ju testa en sak, men jag vet om jag vågar. Jag kommer säkert skrika av elakhet också. Om du ska vara gif. Alltså, jag vill ju vara en kille, men... Ja, nej, men okej. Okay. Nej, faktiskt. Jag kör. Vi får se. Dör jag så dör jag. Jag är bara så sugen. Hårda. Nu kommer du det jag menar. Du kommer du nära, då är jag körd. Men kommer du inte nära, då är det fint för mig. You got it.
Zambia. How does it sound? Ja, det var hårt. Ja, det är det. Juhu! Är det någon som kommer in till dig och vill säga tidningar som säger juhu! Då måste du köpa en tidning. Se om det så kommer jag köpa dem. Jag är hård. It's the battle of the century! Fight!